We have this old truck here. Hello. It's a trio time with me, Isn't 12, and Tubaludo. This is what I am doing. iPhone. Gammal kung med sina gravar på uppstigen. Vi ser att det är så bra. Det är så fint. Man måste ju få ta dem där i Hallunda. Vill du ta en sån här hiss med tre våningar? Den går som åka tunnelbana en bra bit. Ja, men vi kan väl åka dit. Ser du? Ja, vi kan åka dit. Du kanske har bytt om DV-hissarna på centrum, tänkte jag också. Ja, tänkte jag också. Framförallt. Kan vi ta bussen till Flemingsberg sen? Precis, bra. Tåget till Paris. Nej, jag tror inte det var. Nej, en bra bit härifrån. Absolut, jag föredrar flyg. Jag kommer här. Står vi och snackar privatsaken när vi filmar. Kom. Plattformbiljett. Och de filmar oss också. Mr. Security Cam. De filmar hissa mer än nya. Den fokuserar gungande på hissjäveln. Alltså han fokuserar på skiten. Vi behöver fokusera på allt. Kameran är full. Fixa en stänker från igår, va? Media. Tryck på knappen. Hör man, får man. Nu är det tyst så jag hör motorn. Ja, den hördes. Nu ska jag ta en cabview här, så nu får ni. Väldigt simpel tunnelbanehiss. Vilket tåg tänkte du ta hem? Sista går vi tidigare. Annars kan ju du och jag åka runt en sväng om du vill sen efter att Adda har åkt. Jag hittar också här. Du hittar inte bra här, va? Alltså jag hittar om jag tänker på att titta. Ja, jag hittar skapligt. Stadion och allt. Ja, men ta och fokusera. Fintas. That's it.